6106. Grafen visar kostnaden i kronor för att ringa x minuter med ett kontantkort. Hur mycket kostar det att ringa 180 meter? Ja, det vet vi inte riktigt än, men om vi tittar här är det 10, 20, 30, 40, 50 då. Och i den där punkten där kan vi använda till exempel. Så 30 minuter där och här är det. Vad blir det här? 20 kronor. Så 20 kronor motsvarar 30 minuter. Om jag skulle kunna tänka 180 då, så det var så vara 6 multiplicerat med 30, det är 180 minuter ju. Så om jag har 6 multiplicerat med 20 kronor, därför att man får göra på det sättet, det är proportionalitet heter det ju. Så har vi 180 minuter motsvarar 120 kronor. Det kan ni svara på det sättet. Vill ni inte det så har vi om vi tar 60 då kanske det är svårt 60 70, 80, 90 här också. Det går att använda alla dessa. Ni kan använda 40 kronor och det är 60 minuter. Så det betyder vi har 2/4 kronor per minut. Eller 2/3 kronor per minut. Så vill ni veta 180 så har vi 2/3 kronor per minut. Multiplicera med 180 minuter. Ni kan göra på det här sättet också. Men jag tycker att den här är mycket, mycket enklare att visa. Då har man 2 multiplicera med 180. Dividera med 3. Nu är det kronor. Så har vi 180 dividera med 3. Är 60. Så 2 multiplicera med 60 kronor. Så har vi 120 kronor. Exakt samma som vi har fått innan.